Hej! I den här filmen så ska ni få följa med på resan när Oskar 5 år lärde sig att gå självständigt. Ni får se hur det gick till och jag ska försöka förklara hur vi har definierat hans problem. Det är viktigt med definitioner, det avgör vilka åtgärder man sätter in. Och i det här arbetet har vi definierat om begreppet spasticitet. Jag kommer att berätta om Learn to Walk som dels är en produkt för att träna balans och som också möjliggör att man kan träna upp flera andra förmågor som ingår i normal gångutveckling. Oskar, ja, han är en underbar lekfull pojke som gillar bilar och motorer och att leka och spexa och som trots då brist på förväntningar från vården har lärt sig att gå självständigt. I februari samlades vi med familj, släkt och vänner och förskolepersonal. Oskar fick förskolläraren Karin som resursperson. Och vi har några utgångspunkter hur det såg ut då. Oskar, han hoppkröp fram på golvet och kunde på uppmaning stå upp och ta ett par steg men roterade iväg och föll ganska handlöst åt höger. Han hade fotortoser på fötterna för att hindra att knät skulle översträckas bakåt. Oskar gick med hjälp av en rollator med ett klassiskt så kallat spastiskt rörelsemönster på tå, korsade benen, hängde på armarna. När han tog av ortoserna då släpade tårna i marken och han översträckte knäna bakåt. Om han stod och försökte böja sig ner för att plocka upp något då kollapsade benen och han ramlade. Och det var också svårt att sitta på en pall och resa sig upp. Oskar hade svårt att röra på fötterna, att dingla med benet i knät och att sträcka på höften. Oskar hade låg tonus i bålen och satt med en krum rygg. Han kunde inte stå själv med bra belastning på fötterna. Utomhus på förskolan då cyklade han på en cykel där fötterna var fastspända på en platta med remmar eller så satt han i sandlådan. Vi började med att göra 3 mål och här ser ni dem. Att aktivera och stärka 3 muskelgrupper som är viktiga för gång. Att kunna gå i balanstränaren Learn to Walk genom hela gymnastiksalen. Och att också kunna stå på ett bra sätt med belastning och utan att översträcka i knät. En del uppgifter gick bra, men mål 2, det var för svårt. Att gå, det liksom innebär att man ramlar framåt och då ska bålen vara broms i förhållande till benrörelsen framåt. Att gå utan handstöd i Learn to Walk, det gick bara inte. Oskar ramlade framåt och kunde inte hålla upp bålen. Han fick en dockvagn att hålla i. Båltonus var så låg, han hittade inte sina pelarmuskler. I Learn to Walk blev belastning på ben och fötter annorlunda än i rollatorn där mycket tyngd hamnade på händerna. Och direkt minskade tendensen till att gå och korsa benen. Ja, vad är då problemet? Traditionellt definieras spasticitet som för mycket spänning i vissa muskelgrupper och behandlas med botoxinjektioner som försvagar vadmuskeln till exempel. Fotortoser används för att förhindra oönskade rörelser. Ortoserna minskar belastning på foten och begränsar rörligheten. Det blir svårt att känna och forma foten efter underlaget. Och det går inte att använda tryck som strategi när man ska hålla balansen. Ungefär som du gör ifall du står utan stöd på bussen och som rör sig. Om du som ser detta skulle få botox sprutat i vaden eller en fotortos som minskar rörligheten, då skulle du direkt få en försämrad funktion. Efter 37 år i branschen så ser jag att fötter som behandlas på det här sättet, de utvecklas inte. De blir raka och slappa men inte dynamiska och starka och kännande. Här omdefinierades begreppet spasticitet till att bara vara ett symptom och att det verkliga problemet är att det saknas förmågor. Det är för lite belastning, för lite kraft,
för lite förmåga att trycka foten i golvet, för lite rörelseförmåga och styrka och för lite stabil hållning, för lite känsel och för långsamma balansreaktioner. Då blir normal utveckling vår strävan och vår så kallade gold standard. Bålstyrka utvecklas till exempel när man går och bär och lyfter saker högt. Oskar, han fick träna styrka i låga positioner, till exempel göra bäckenlyft, ryggliggande, stå på knä mot stöd. Allt som aktiverade hållningsmuskler på baksidan av kroppen stimulerades. Han kunde från början inte åka rutschkana då han var för svag i bålen. Men i början av juni, då kunde han åka rutschkana med kompisar. Belastning, det skapar kontakt mellan hjärnan och kroppsdelen. Och Oskar, han saknade en pelare i benet där höft och fot hade kontakt. Höften var böjd och rumpmuskeln var svag. Knät översträcktes bakåt. Istället för att kompensera med en ortos så ville vi att Oskar skulle lära sig belastning. Och vi hade många strategier. Bland annat att rent manuellt trycka fram knät och säga åt honom hur han skulle stå. Han fick träna på att sitta och resa sig upp genom att luta sig fram och belasta fötterna. Han fick stå utan att hålla i sig i stabila föremål och hänga på händerna. Här ser ni Oskar när han leker snickare och han står vid ett bord som har hjul. Ganska fort lärde sig Oskar att stå och få kontakt mellan fot och höft. Här står Oskar i Learn to Walk bredvid sina kompisar. Fötter ska vara stabila, flexibla och kunna behålla tryck mot underlaget. Oskar, han cyklade med foten fastspänd på en platta. Spännen och plattan, det tog vi bort och han fick ha en annan cykel där vi delvis tejpade fast ena foten. Det var ibland svårt att hålla foten på trampan och han behövde hjälp att starta. Men efter ett tag så lärde han sig. Han började cykla med släp och blev då starkare i foten. Han började få en mer kännande fot. Oskar tränade fötterna. Han gick i uppförsbacke med stöd. Han kunde sitta och bära en ärtpåse på foten. Han fick klämma fast saker och lyfta saker med fötterna. Han fick kasta djur med fötterna. Han fick stampa och trampa och hålla fast saker med fötterna. Men när han stod och skulle böja sig ner, då tappade han direkt kontakt med fötterna och kollapsade. Oskar, han tränade mycket och till slut kunde han gå med Learn to Walk och dockvagnen genom hela gymnastiksalen ungefär 30 steg och behålla sin hållning. Barn, de ramlar mycket innan de lär sig att gå. Att ramla innebär att man får en erfarenhet som gör att man hittar en ny strategi och kanske går utan att ramla nästa gång. Barn med hjärnskador kan ramla mer handlöst än andra normalstörda barn. Det har saknats träningsredskap där man får träna på att ramla, inte handlöst utan kontrollerat. Learn to Walk tillverkades för att låta barn med hjärnskador träna balans under gång. I Learn to Walk kan man träna upp hastigheten i balansreaktionen och man kan träna mycket. Man är inte beroende av en vuxen som fångar upp en utan det är bara att resa sig upp igen och få erfarenhet och lösa uppgiften annorlunda nästa gång. En annan avgörande faktor för att lära sig balans under gång, det är att släppa handstöd. I Learn to Walk sitter man fast runt höfterna och har händerna fria. Under sommaren då började en intensiv träningsperiod i Learn to Walk. Oskar hade blivit starkare i bålen och nu skulle han lära sig att gå utan dockvagnen framför sig. Rörelser åt sidan och bakåt var spärrade. Här ser ni Oskar ta några få steg och få lära sig att bromsa, att stanna. Han tränade dagligen i Learn to Walk och föräldrarna blev fenor på att hitta på bra uppgifter. Balansen framåt blev bättre och i början på juli så tog vi bort spärren som tillät rörelser sidledes. Att sopa med lång hävstång kräver balans. Samtidigt har Oskar lite kontakt med golvet som ger ett visst stöd. Vilket är lättare än att som här gå och bära hinkar som är en så kallad open chain-rörelse. När han puttar tunga däck blir det en blandning av open och closed chain-rörelser.
När balansen blev bättre tränade han styrka. Här får han hälla från tung vattenkanna. Det är jobbigt. Men vi tror på Oskar som tränade en timme per dag och det ledde till avsevärt förbättrad balansförmåga. I slutet av juli togs även backspärren bort på Learn to Walk. Vi kan börja knuffa på Oskar och han får knuffa ner saker. Han får bära med en hand i taget. Vi tänkte mycket på bålstyrkan och Oskar fick kasta högt, lyfta, köra skottkärra, tvätta med högtryckstvätt, bygga med stenar. Allt som var roligt och en styrkeutmaning. Vid höstterminens start ser personalen att Oskar har fått bättre balans. Oskar börjar gå korta sträckor mellan föremål. Hans nya avdelning är på övervåningen och Oskar får gå i en trappa med höga trappsteg. Han behöver lyfta benen högt, trycka ifrån med kraft för att gå upp för trappan. Och trots att det finns en hiss så går Oskar varje dag i trappan under de perioder när han är pigg. Oskar kan bara gå framåt, han kan inte gå baklänges eller sidledes. Oskar tar med sin motorcykel till förskolan. Den är lite instabil och han använder fötterna för att trycka ifrån och också att bromsa. När det är små backar eller gräs behöver han ta i mer med fötterna. Oskar får nu tillgång till en större del av lekplatsen och han får en starkare och mer kännande fot. Det är fortfarande svårt att gå i uppförsbacke med stöd. Vad händer då under hösten? Vad menas egentligen med att kunna gå? Oskar kan ju ta några steg. Nu är det viktigt med definitioner igen. Och i det här arbetet så definieras balansundergång som att ha jämvikts- och fallskyddsreaktioner i alla riktningar. Jämviktsreaktioner, det har Oskar tränat upp. Det innebär att ifall jag rör mig åt vänster så reagerar kroppen på höger sida och jag återtar balans. Det är hastigheten i den här reaktionen som Oskar har tränat upp under sommaren. Men fallskyddsreaktioner, det innebär att den här balansutmaningen kan vara en knuff eller någonting som gör att det blir en väldigt stor förskjutning av tyngdpunkten. Och då behöver man sätta ut ett ben för att öka stödytan. Det lär man sig först åt sidan och sist bakåt. För att kunna göra en fallskyddsreaktion så behöver man kunna röra benet åt sidan och bakåt. Och det var svårt för Oskar. Det var svårt att hitta muskeln och att utföra själva rörelsen. Det såg ut som att han gick sidledes men egentligen gjorde han en höftböjning. Att röra benet bakåt eller ligga på mage och lyfta benet gick inte alls. I det här laget är det oktober och Oskar behöver inte längre learn to walk. Han kan träna utan den då balansen blivit så pass bra. För att på ett naturligt sätt börja ta steg åt sidan och bakåt fick Oskar träna på att bära stora saker tillsammans med en annan person. Han fick backa ut sin rollator från hissen, då gick han bakåt utan att tänka på det. I november började han kliva upp på låga höjder, vi ser mer och mer fallskyddsreaktioner åt sidan men ännu inte bakåt. Karin fick honom att backa genom hela gymnastiksalen genom att skjutsa ett bord på hjul med grejer på. Oskar fick träna ännu mer styrka i benen och framförallt höften. Han började cykla längre sträckor utan fastspänning av foten. När han reste sig upp från sittande ville vi att han skulle undvika att föra ihop knäna utan hålla en rak linje, för då kommer rumpmusklerna med. Oskar fick träna på att gå baklänges på många olika sätt och han får mer balansutmaningar, till exempel genom att gå på smala ytor och att kliva upp och ner för saker. Här tränar Oskar att gå sidledes. Han lärde sig snabbt och här tar han stora steg åt sidan och nu kan man börja putta på honom åt sidan. Att gå baklänges var svårare. Han ville putta ut rumpan men höften var böjd. Men till slut kom rörelsen bakåt med benet. I början av året så går Oskar längre och längre sträckor och han börjar gå mer utomhus. Han förfinar förmågan att sätta ut benet bakåt när han tappar balansen, det vill säga fallskydd bakåt. Han kan nu böja sig ner och hämta saker på golvet. Ja, nu är det uppenbart att Oskar kan gå. Hurra! Träningen har gjort stor skillnad. Han cyklar obehindrat med både höger och vänster fot på trampan utan fastspänning. Han känner sina fötter. Han har hittat många nya platser på förskolans gård och kan delta i lek betydligt mer eftersom han kan gå. Oskar har vuxit och fått en annan motivation än när vi började träna. Då ville han leka och busa. Tack och lov vill han fortfarande det. Men nu vill han lära sig att springa och vi fortsätter att träna. Och här ser ni lite av vad som händer idag. Oskar använder både spark- och springcykel och har under sommaren tränat massor av fotstyrka. Balansen är bra, det är vadmuskelstyrka och kontroll av rörelser som är utmaningen för att kunna springa och hoppa.
Utveckling beror dels på faktorer i barnets kropp, dels på att man får uppgifter att lösa och miljöns utformning. De kroppsliga faktorer som vi fokuserar på, låg tonus, belastning, styrka och balansreaktioner, mäts sällan vid bedömning av barn med hjärnskador trots deras påverkan på funktion. När det gäller uppgifter så har vi, så fort någonting har varit för lätt, gjort det lite svårare för Oskar. Vi har tränat, inte kompenserat, och vi har haft förväntningar på utveckling. Learn to walk var en nödvändig miljöfaktor som lärde Oskar balans och inte minst hållning och belastning. Vi behöver mer träningsredskap anpassade specifikt för de rörelser som förskolebarn med neuromuskulära funktionsvariationer behöver lära sig. Vi behöver ett barngym på samma sätt som vuxna har. Varför har vi inte det? Barn behöver också få träna intensivt. Det är rätten att lära och utvecklas som är väsentlig oavsett var man startar och oavsett hur långt man når. Karin har på ett beundransvärt sätt införlivat lek i träning av motorik. Hemma har föräldrar gjort ett stort arbete på helger och lediga perioder. I princip har Oskar tränat en timme per dag koncentrerat. Han har också tränat i andra situationer där träningen införlivas i lek- och vardagsaktiviteter. Ibland med far- och morföräldrar och vänner. Intensiteten är viktig och påminner nästan om en idrottsman. Och kanske är det det som behövs. Hurra för Oskar och tack Karin, föräldrar och alla som gjort detta möjligt. Vi hoppas att det här ska inspirera andra att göra liknande utvecklingsresor. Det är bara att sätta igång och träna.